Idag befinner jag mig på ambulansstationen här i Umeå och bland alla dessa ambulanser så är det en ambulans som är utsedd för att just köra coronapatienter till sjukhus. Den speciella utrustningen det är att det är så lite utrustning som möjligt i den. Det är därför vi har gjort just den här bilen. Vi använder den också till att transportera andra specialuppdrag eftersom vi brottas lite grann med vikterna. Så därför är den här ambulansen kan man säga tömd på utrustning. Och det innebär också att det är mindre utrustning att rengöra om vi behöver hantera smittsamma patienter. Så det är i princip det som behövs då? Det är det som behövs, ja. Precis. Så lite utrustning som möjligt för att kunna rengöra det då i efterhand när man har skjutsat en sån patient. Det är väldigt mycket mer utrustning i den här. Ja, här har vi ju fullpackat med utrustning och även på sidan här och på väggen där så att det är skillnad. Och det är ju för att man ska kunna rengöra ambulansen på ett bra sätt när man har transporterat en coronasmittad. Och i det här fallet så använder vi den då till coronapatienter om vi behöver transportera in dem till sjukhuset. Målsättningen är att vi ska ha dem hemma men ifall vi behöver transportera in dem då gör vi det med den här bilen. Den står ju ajour dygnet runt för att kunna användas, men vi använder det som sagt var till annat också. Men just nu, vi har inte transporterat någon coronapatient än. Men just i detta nu så är man faktiskt med bedömningsbilen och provtar en patient tillsammans med infektionskliniken i hemmet. Och blir det aktuellt att den patienten behöver komma in av någon anledning, då kommer den här bilen att åka iväg. Ja, just det. Så man har en bedömningsbil som först åker ut och kollar läget och sen får den här åka och hämta då? Ja, vi har ju inlett ett samarbete nu med infektionskliniken om att kunna använda oss av deras kunskap och även haft utbildning med dem hur man ska provta. Och det är 6 stycken som jobbar då företrädesvis i bedömningsbilen som har gått den utbildningen. Och från början så gör vi så att vi tar med personal från infektion som är proffs på det här med provtagning för att kunna då få till ett bra samarbete egentligen. När vi då åker ut så kommer fram till hemmet där vi ska vara, då måste vi klä oss på ett speciellt sätt med förkläde, handskar, hjälm, visir och munskydd. Och vi har satt upp en plansch här ungefär hur det kommer att se ut när man klär sig. Och vi har ju den här utrustningen i alla bilar. Så att det är lite pyssel när man ska klä på sig det här och framförallt så är det lite pyssel när man ska klä av sig och kasta det som är då dekontaminerat kan man säga. Det är ett stegvis förfarande hur man ska börja med att sprita sina händer innan man tar handskarna och hur man då ska klä sig och framförallt hur man ska klä av sig. För det viktigaste är när man klär av sig, det kan man se på de här bilderna. Hur man tar av visiret och hur man tar av rocken och så. Och så sen att man spritar händerna då i olika steg. Och sen som avslutning så kastar man det kontaminerade materialet i en speciell tunna. Det görs på sjukhuset i den här speciella tunnan. Hemma hos patienten så slänger vi det bara i en soppåse och lämnar hos patienten. Hur har det här påverkat era vanliga arbete då? Ja, inte alls egentligen utan vi inväntar ju den stora spridningen om det kommer någon. Men i nuläget så fungerar det alldeles utmärkt. Men det här är inte bara specifikt för Umeå antar jag? Nej, precis. Och det är så att många regioner i Sverige har just avsatt speciella ambulanser eller bilar för att transportera smittade av coronavirus. Och det är också, precis som vi har här, många enheter som åker ut och provtar. Man kan även åka ut och provta alltså utomhus som vi har sett i media. Så att det stämmer. Mm. Men det är inte alla som får åka ambulans in, eller som behöver åka ambulans in? Nej, de flesta vill vi ju att de ska stanna kvar i hemmet. Men när vi kommer till det läget att en patient behöver transporteras in till sjukhus och måste ha en ambulans för det, då använder vi den här ambulansen. Man kan ju också transportera in sig själv eller med hjälp av anhöriga till sjukhus. Det är skillnad. Men det är många steg man måste komma förbi innan? Ja, först kan man ju ringa 1177 och höra efter få råd av dem egentligen vad man ska göra. Och det är ju under förutsättning att man är sjuk. Har man andra frågor runt coronavirus då ska man ju ringa ett annat telefonnummer som är 113 13 för att frågeställningar som handlar runt coronaviruset. Men är man sjuk så ringer man 1177 och är man livshotande sjuk av någon anledning då ringer man ju 112.
De här länderna är där smittspridningen då är så pass stor så att har man vistats i de här länderna så sätts man så att säga i karantän när man kommer tillbaks. Så det här är riskområden. Vi är ju inte där än i Sverige. Men den som varit i ett riskområde och sitter hemma i karantän är Peter Törnestam från Stockholm. Han körde egen bil inför provtagning då han nyligen kom hem från en skidresa med corona i bagaget. Ja, jag har varit i Österrike, jag har varit i Frankrike, jag har varit i Schweiz. Jag har varit runt i Alperna och tåg och buss luffat runt då, i 4 veckor. Jag kom hem på lördagen, helt kännande ingenting. Och sen på söndagen så fick jag feber. Och under natten och en bit in på måndag morgon så var det borta. Feberfri sedan dess, helt enkelt. Hur skulle du beskriva mottagandet när du skulle in och testa er på sjukhuset då? Alltså man blir uppringd av en smittskyddsläkare och så får man en tid och då får man sitta kvar i sin bil för de har ju upprättat tält utanför. Och så får man vänta där på sin tur och då kommer det någon sån här ebolaklädd sjuksyrra och vinkar in en, så får man sätta sig på en stol och visa lägg, läsa på den här tuben som de ska stoppa in topsen i sen, att personnummer och allting sånt stämmer. Och sen så kör hon in topsen lite försiktigt i näsan. En bra bit. Man sitter där och skrattar i 10-12 sekunder. Och sen så är det klart. Och sen är det bara hem och vänta på provsvar. Om du skulle jämföra den här coronasmittan då med tidigare influenser, hur skulle du dra sträcket där? Ja, så dels jag är väldigt sällan sjuk. Men nog har jag haft någon influensa någon gång. Och jag skulle säga, en av de mildare. Jag har ju legat i feber liksom, när jag var mycket yngre i 3-4 dagar i rad och man har mått jättedåligt. Jag har blivit väldigt så här, enkelt sjuk och blir på något sätt så här, men vad fan är hela hysterin om? Man hostar lite grann och har feber en dag, det är väl ingenting att tjafsa om. Men såklart, det ska man inte förringa. För att en del andra, de har ju blivit sjuka, obviously. Så. Och sen, jag tror att det farliga är att, jag menar, om jag inte hade vetat om coronaviruset, då hade jag haft feber en dag och sen var det feberfri 2 dagar. Sen hade jag dragit till jobbet på onsdagen. Men på onsdagen testades jag och då hade jag fortfarande viruset. Så att jag tror att man ska vara väldigt lyhörd på även milda saker och ting då, och skydda sina polare och kollegor och stanna hemma. Och du fyller ju 60 om 3 år, va? 3 år blir det. Kalas.